fulgte jo Vitaminvel på Instagram. Så så jeg at de la ut et bilde av Zlatan, og at man kunne vinne en konkurranse der man kunne vinne et møte med Zlatan. Jeg la opp en to videoer på Instagram når jeg gjorde en bicicleta og jeg gjorde et straffskott i krysset. Så la jeg ut en video der jeg trikset med appelsin. Så fikk jeg reda på Instagram at jeg hadde vunnet, så sprang jeg til min brors og vekta honom. Når jeg fikk vite at jeg vant Zlatan-konkurransen, så ble jeg veldig glad. Det var fantastisk kult. Jeg hadde ikke trodd at jeg kunne vinne. Jeg håper at vi får snakket litt med han, får tatt et par bilder, kanskje få autograf. Hvor kommer du ifra? Du ifra Göteborg. Göteborg? Norge. Norge? Ja. Ah. Ok. Er det første gangen i Paris? Okej. Okay. Okej, okay, har de tagit hand om er då? Ja. Okej, okay, det är viktigt. Och du har mamma med dig? Okej, okay, det är bra. Mycket bra. Jag träffade Zlatan och jag tänkte att det här är inte sant att jag ska träffa honom. Och, ja, det måste vara fel någonting då. Det är jättekul. Så vilken är favoriten av Vitamin Well-drickorna? Den. Är det Upgrade? Okej, okay, det är bra. Såklart. Jeg heter deg. Ok. Oi, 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 oi. Takk, for jeg fikk mitt første ideal for som en annen. Er du med i landslaget? Ja. Er du det? Etter en. Kom. Du kanskje skal være med i vår landslag. Ja. Vi behøver all hjelp vi kan. Og du får spille med noen, skal du få spille med oss. Han er veldig kaksig, eller så er det veldig sånn. På ett bra sätt, den är lite rolig och så tycker jag. Uff, det är bra. Den är bättre än min. Grunnen till att jag liker Zlatan så gott är väl måten han är på i media. Att han uttalar sig väldigt kult och han är också en väldigt god fotbollsspelare. Hoppas ni har haft det bra. Ja. Hoppas de har tagit hand om er. Kul att träffa er. Ja. Kul att jag får träffa er. Kul att träffa er.